Vi kan väl börja lite försiktigt då. Japp. Börja med vad du heter och vad du gör. Precis. Ja, men jag heter ju Mattias Åström och jag driver mafoto.net. När jag inte gör det så jobbar jag faktiskt på en kommunal daglig verksamhet och lär ut fotografi till personer med olika funktionsnedsättningar. Kan vara ADHD, DAMP, ja, men ganska högfungerande personer så då. Ja, det låter kul. Ja, men det är spännande där. Det är verkligen kul. Lite annorlunda än den vanliga skolan, gissar jag. Ja, men det är ju. Det är ganska annorlunda. Sen har vi lyckats att jobba upp oss nu. Vi har på i 4 eller 5 år är det nu. Så vi får göra lite jobb åt kommunen så då. Både lite fotojobb och några små filmjobb och sånt där. Så att det, ja, men det är riktigt schysst faktiskt. Kul att de här personerna också får synas lite. Ja. Många jätteduktiga faktiskt. Ja. Och det har ju dykt upp lite program i senare år. Mm. Ja. Med och... Ja, det är kul att de som vill får chansen att synas dem. Och... Ja, ja, precis. Ja. Vad är det du fotograferar mest då? Är det ditt, ja, om vi ser din, så säga, din hobby-sida där du börjar liksom. Och sen har du väl en jobbsida också? Ja, men precis. Ja, det kan man väl säga. Alltså, jag drev ju Emma Foto som ett företag under kanske 6-7 år eller någonting. Men... Ja, men dels så jobbar jag med det här andra jobbet också på en daglig verksamhet och försöka driva företag samtidigt och ändå jobba 100% var ganska svårt då. Så till slut så blev det väl så att jag la ner MH-foto som företag, så nu kör jag ju det som en form av hobbyverksamhet istället. Okay. Yes, och kommer in någon form av jobb så, ja, men då fakturerar jag via frilansfinans typ istället då. Ja. Då behöver jag inte bry mig om någonting. Det är ganska skönt. Och då kan man välja jobb lite mer efter eget humör och vad jag själv tycker är kul att fota så. Ja. Men absolut mest är det väl egentligen natur. Väldigt svag för makro. Både blommor och insekter och sånt där. Efter det kommer då konsertbilder. Och då är det väl främst inom hårdrock och metal så där, som jag föredrar. Har fotat lite annat också. Och sen är det väl personer, alltså klassiska porträtt. Antingen egna idéer eller andra. Folk kommer av sig, har idéer och vill prova. Och sen kör jag ju en hel del nakenfotografering också då. Även om det har blivit ganska mycket mindre nu på senare tid. Men det händer. Ja, det är ju lite annorlunda tider just nu också. Ja, men det är ju det. Verkligen. Både med corona och sen jag har någon tanke också om att man har allt med GDPR och med sociala medier, det händer väl mycket skit i medierna liksom, och man kan bli utnyttjad och en, det ena och det andra, men för det är ganska svårt att få tag i folk idag upplever jag som är bekväma med att vara med, särskilt på nakenfoto såklart, men det har ju kanske en annan anledning också då, men i största allmänhet tycker jag att det är lite halvsvårt att hitta folk. Ja, du tänker på PFP då? Ja, men precis. Ja, bland annat. Ja. Ja. Ja, för de amatörmodellerna som tar betalt och jobbar med det på helt och reserum, de har jag uppfattat och håller fortfarande på i samma skala. Liksom. Mm. Men PFP, det är lite svårare idag. Så. Ja, men det är lite annat. Och med, det är väldigt olika det där, hur man vill fota. Jag har ju gått ut ganska tydligt ända från början att jag vill gärna vara ett komplement emot många andra fotografer och media där det är ganska fokuserat på skönhet och man ska ha en viss typ av utseende och så vidare. Jag tycker att det är mycket roligare om man hittar vanliga människor som kan ha haft någon historia och alltså...
ja, jag vet inte, men ja, man vill ge fler folk chansen att också synas på bild. För jag tycker det blir så vinklat när det bara syns perfekta kroppar och perfekta utseenden. Liksom. Det, för mig är det ganska tråkigt. Men så då försätter jag mig ju den sitsen själv lite också. Att det är svårare att få tag i folk. Jag begränsar mig lite. Så är det ju. Ja, det är de som är medvetna om sina kroppar. Att de ser bra ut. Det är ofta de som vill synas. Ja. Men det finns ju en ganska stor liksom, rörelse ju med det här med body positive och alltså kroppsaktivister som medvetet går ut och visar att en kropp behöver inte bara vara sexuell, vilket ofta det vinklas som alltså, man får modeller att posera på vissa sätt och så vidare. Men en kropp är ju också bara en fantastisk skapelse som är jäkligt snygg i olika typer av ljus och grejer. Så att, ja, men det är lite känsligt. Så är det ju. Helt klart. Och fotar man i svartvitt så är det ju konstnärligare. Ja, men verkligen. Det tycker jag med. Då tar man ofta bort ett störande moment i och med färg och grejer. Det blir på en annan grej. Verkligen. Ja. Mm. Jag tittade in på din sida och såg att du hade det här, dina fotoidéer. Mm. Det var ju ett kul komplement, verkligen. Ja. Och det kan ju vara något som kanske lockar lite också att ta kontakt. Precis. Har du upptäckt att det funkar bra för dig med den där fotoidén-tiden? Ja, men det är ganska bra att ha när man får någon sådär som man, ja, men tycker att kan vara lite intressant och de själva också är intresserade, då finns det ju att visa liksom det. Försöker att skriva så uttryckligt jag kan med syftet, med idén och vad jag har tänkt och så vidare. Och det skapar väl också lite form av lugn inför en eventuell fotografering. Så. Ja. Och inga överraskningar. Hur gammal var du när du började fota? Egentligen har jag väl varit intresserad redan som liten. Jag hade ju någon analog kamera, du vet, med så här blixtkuber på och grejer och sprang omkring i skogen när jag var liten. Ja. Det har liksom funnits min släkt alltid med foto. Min mormor var retuscherare, fast liksom på gamla goda tider man satt och målade och lagade bilder som hade spruckit och sånt där, fysiska bilder liksom. Så både mormor och morfar fotade massor och min farsa hade eget mörkrum och sånt där, så att det har liksom blivit naturligt på något sätt. Men sen gjorde jag ju inte företag av det och liksom tänkte att det här kanske man kan tjäna pengar på. Förrän sent i vuxen ålder liksom. Det är ju 2007 eller något startade väl företaget, tror jag. Ja. Fotar du fortfarande analogt eller är det bara digitalt idag? Det är bara digitalt är det. Alltså, fast jag skulle vilja, men jag tror inte riktigt att jag har tiden och tålamodet kanske att köra analogt. Men annars är det verkligen en annan typ av konst där det på sätt och vis blir bilderna mer värda, kan jag tycka. Det är verkligen ett hantverk då. Idag kan du få ganska mycket hjälp av program och kamerorna i sig med. De är ju jättebra liksom. Ja. Fast jag har nog ändrat mig lite. Förut var jag väldigt mycket emot liksom Photoshop och förändra för mycket i bilder så där. Självklart också det här med att förändra kroppar och så vidare. Det har ju alltid gått ut med. De som gör det, fine, det är helt okej. Men jag står inte för det liksom. Men jag hade svårt även det här att fixa till lite, få grönskan lite grönare eller solnedgången lite schysstare, för jag tycker också att det blir lite, vad ska man säga, alltså lite ljug. Det är ju verkligen att locka. Man ser många bilder på Instagram och Facebook som får massa gillningar, och som fotograf så fattar man att, ja men vad fasen, det där är ju inte riktigt på riktigt. Sådär, det är ju fejkat, man har ju överdrivit saker. Fast lite kan jag tycka är helt okej. Jag blir mer och mer intresserad av att lägga någon så här personlig prägel på bilderna liksom, via Photoshop eller Lightroom eller något sånt där. Och det, så länge man gör det, men bara lite grann, tänker jag, så är det väl okej. Och det är också en typ av hantverk egentligen faktiskt.
Ja, tittar man på de gamla fotograferna, alltså, de ändrar ju mycket på bilderna. Ja, men visst, de gjorde det. Väldigt mycket, med ljus och allting. Ja. De hade ju sin tids Photoshop i mörker rummet istället. Mm. Man kan ju göra ganska mycket även där. Ja, men det är ju så liksom. Så att det har väl alltid funnits fotobluffar liksom. Och idag kanske mer än någonsin, men ja, det är väl ett hantverk. En del kanske ser kameran som ett verktyg för att skapa sina bilder. Mm. Det är som en som målar kan liksom ändra vad som helst. Mm. Om man har sin canvas och så här, den digitala bilden, och sen så den gör man som man vill med efter det. Mm. Ja, men precis. Det är nog många som ser på med Photoshop. Mm. Det är ju. Ja, men det är det ju verkligen, och det är, jag tycker ju själv att det är jättekul. Det är ju på senare tid också börjat en hel del med, ja, med lite så här Photoshop-montage liksom, och man får någon bild i det och vill göra något knäppt, sväva eller alltså, ja, det finns ju massa grejer man kan göra, och då är det ju verkligen skitkul att leka och lära sig det här med lager och allt vad det kan vara liksom. Men som sagt, jag gillar ändå när man försöker ha en bild så nära verkligheten som det går, om det är syftet så att säga. Självklart är det en surrealistisk, jättekonstig bild om man vill skapa någon form av digital konst, då är ju det okej. Men lägga upp en solnedgång till exempel, eller har jag fotat en människa, då vill jag nog försöka ha det så naturligt det går, men med en liten touch liksom. Idag är det vanligt med mycket färg, alltså extra färg. Ja, men verkligen. Det är så enkelt idag. Ja. Jag varit faktiskt av med ett jobb en gång på grund av att jag inte vill ändra för mycket i bilderna. Och som sagt, jag har alltid gått ut med det, att det är inte min grej. Då kan man hitta andra fotografer. Det finns ju massor. Men det var ett bröllop. Och så skulle det tas lite så här inför bilder som skulle vara med i inbjudan. Så skulle vi fota själva ceremonin och lite sånt där. Men den bruden blev inte nöjd med bilder, alltså på grund av hur hon såg ut. Och ville gärna att man liksom skulle ta in lite vid, ja, men vid armar och smita åt lite kanske runt midjan och sånt där. Och sen även då vid själva ceremonin i kyrkan, att det skulle vara grejen. Jag såg framför mig, alltså vilket jobb. Och sen känns det inte helt okej. Jag vill liksom inte stå för det. Så. Men då var det jag med det här jobbet helt enkelt. Så, it's the price you have to pay. Ja, det har jag aldrig hört. Att man ändrar på bilder. Nej, det var något nytt för mig med. Jag bara såg framför mig, du vet, man ska ändra figurer och altare och allt vad det heter. Följa med. Ja, det låter jobbigt. Ja, det blir mycket jobb. Ja, verkligen. Ja. Vad ser du framför dig framtiden nu med tanke på corona och ja, allt? Mm. Hur tror du det kommer att se ut för dig framöver med fotandet? Alltså jag hoppas ju att det tar lite fart igen. Att jag har ju som sagt massa fotoidéer på min hemsida och är ganska aktiv där och på sociala medier så där. Men sen, ja, men dels är det en fråga om egen tid och så då, såklart, och hitta rätt personer som man klickar med och som man vill fota och som vill fotas, för det är som sagt ganska viktigt för min del. Man kan ju bara boka en tid med någon och betala en summa så får man några bilder, men jag tycker det är kul att få den här kontakten och lära känna personen lite kanske innan man fotar, och jag tycker det blir mer connection och schysstare bilder helt enkelt. Så jag hoppas att det tar fart lite igen. Jag jobbar ju med hemsidan också. Alltså jag har ju en gästblogg där. Det börjar med att jag har en blogg för mig själv så att säga och skrev lite grejer, men det var väl inte tillräckligt intressant. Sen kom jag på en idé där att fast man kanske skulle bjuda in lite folk, och det vore ju askul om man kunde få det här som en
ja, men nästan som en liten community, att folk som är intresserade av foto slash konst i stort liksom, kan vara här då. Så att jag skickar runt till massor med folk på Instagram och Facebook och sånt där, och jag har ju faktiskt fått lite folk som har skrivit lite inlägg nu, och både en del kända, en del okända, men som älskar konst på olika sätt, och det är ju jättekul. Så det hoppas jag också få fler, och att det kanske kan locka fler personer till hemsidan såklart då. Det låter spännande. Mm. Ja. Jag tittar lite på det också. Mm. Innan här. Ja. Det var väldigt varierande inlägg faktiskt. Ja, men det är ju det. Och det är inte så kul. Först var jag så här att jag frågade nog bara fotografer. Men så tänkte jag att nej, varför begränsa sig där? Det finns ju massa roliga folk som har åsikter och tankar. Men kanske inom det estetiska lite. Eller som har någon erfarenhet om att ha blivit fotad. Eller ja, sådär. Så att ja, jag hoppas få, det är fler på gång liksom. Så hoppas det blir bra. Ja. Jag tror jag är nöjd. Ja. Tacka så mycket. Ja, men tack själv. Det var bara jättekul. Ja. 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 Ja, men toppen bra. Yes. Då hörs vi, hörde du. Det gör vi. Ha det så bra. Detsamma. Tack så mycket. Yes. Hej. Hej.